Då tar vi oss vidare i vår tidslinje för ett brottmål. Vi har nu tittat på förundersökningsprocessen. Från den gjorde vi lite avstickare in på sånt som används eller sånt som är relevant för att förstå förundersökningsprocessen. Så vi pratade om beviskrav och vi pratade om tvångsmedel och sånt som är relevanta delar för att förstå arbetet som bedrivs under i en förundersökning. Och nu är vi framme vid att åklagaren eller målsäganden som vi kommer se ska fatta beslut om att väcka åtal eller inte. Och vi kommer nu då välja vägen att åklagare eller målsägande väljer att väcka åtal. Och då är vi alltså uppe på den där om vi tänker bevistrappan så är vi nu uppe då på den där näst översta nivån, nämligen att tillräckliga skäl för att väcka åtal. Då ska åklagaren vara tämligen säker på att det här kommer leda till en fällande dom. Så, åklagaren lämnar in en så kallad ansökan om stämning, alltså stämningsansökan till behörig tingsrätt. Och det har vi ju pratat om innan, vem som är behörig tingsrätt. Det var de där forumreglerna. Det här framgår 45.1 i rättegångsbalk. Jag har sagt tidigare också att i vissa lite undantagsfall kan man säga, så är det inte så är det inte åklagare som lämnar in en stämningsansökan och alltså väcker åtal, utan det är målsägande själv som gör det. Och det är när brottet inte faller under så kallat allmänt åtal. Det vi sa, då heter det enskilt åtal. Jag har då tidigare sagt att om ett brott faller under så kallat enskilt åtal, då ska det framgå av lagen. Så då står det till exempel i brottsbalk, som exemplet jag tog då i 5 kapitlet i brottsbalk, så om de olika ärekränkningsbrotten så hade vi en paragraf där i 5.5 brottsbalk som säger att de här brotten som vi har räknat upp här nu i 5 paragrafen, eller 5 kapitlet, de ska åklagare då inte på eget initiativ väcka åtal, utan det är målsägande själv som får göra det. Och då kallar vi det för enskilt åtal. Och det här framgår av 47.1. Den misstänkte, som vi har pratat om tidigare, alltså när vi pratade misstankegraden och sådär, får nu titeln tilltalad. Och det är detsamma som att vara åtalad. Skulle kanske ha fetmarkerat och kursiverat lite fler begrepp här. Så enskilt åtal är kanske ett sådant allmänt åtal, men de har vi ju pratat om i andra sammanhang också. Tilltalad får väl anses vara ett sådant centralt begrepp vi ska ha med här också. Stämningsansökan hade jag då kursiverat och fetmarkerat. Märker själv att jag inte är 100% logisk i hur jag har gjort det här, men ni får leva med det helt enkelt. Stämningsansökan är ett centralt begrepp här. Vad ska den innehålla? Ja, av 45.4, första stycket, första punkten, så framgår det att, ja, det är ganska logiskt. Vem är den tilltalade? Det måste vi ju veta. Annars är det svårt att bedriva ett brottmål om vi inte vet vem som är tilltalad. Andra punkten, där framgår det att det ska stå vem som är målsägande, om det finns någon sådan. Det finns alltså inte alltid. Ni vet ju att det finns brott som saknar målsägande. Det ska finnas en gärningsbeskrivning. Den har jag också pratat lite grann om tidigare. Den är jättecentral för att det är utifrån gärningsbeskrivningen som domstol ska döma. Domstol ska avgöra om det är ställt utom rimligt tvivel att åklagarens gärningsbeskrivning stämmer. Och då sa vi ju tidigare att domstol kan faktiskt gå lite utanför det som åklagare har yrkat. Åklagare yrkar ansvar för ett visst brott. Men domstol tycker att i den gärningsbeskrivning som har lagts fram så kan man också, eller istället för det som åklagare har yrkat, se att det här är ett annat brott. Och då kan faktiskt domstol välja att gå sin egen väg där. Och det domstol är förbunden att göra det att hålla sig till åklagarens gärningsbeskrivning.
Så domstol kan inte hitta på egna och fylla ut luckor i åklagarens gärningsbeskrivning. Därför är det viktigt att åklagaren gör ett bra jobb med sin gärningsbeskrivning och täcker in eventualiteter som man vill att domstol ska kunna ta med i beaktande när dom ska avkunnas. Där framgår av tredje punkten att det ska finnas en gärningsbeskrivning. Och så ska man lägga fram den bevisning som åberopas ifrån åklagarsidan. Är det så att man också då yrkar så kallat enskilt anspråk? Det betyder att jag har utsatts för ett brott och jag önskar skadestånd på grund av att jag utsatts för det här brottet. Då är det egentligen inte straffrättsligt, det är inget brottmål som ska pröva den frågan, utan det är ju det är ett civilrättsligt tvistemål mellan mig och den som har begått brottet. Men det kan behandlas i samma process i alla fall. Och då heter det att man yrkar ett enskilt anspråk. Och det här bistår ett eventuellt målsägande biträde med och hjälper till med. Och det här framgår av fjärde punkten samt 22 kapitlet första till andra paragraferna. Det kan vara läge för er att pausa och läsa lite kanske om ni tycker att det är bra. Sätta lite post-it-lappar i lagboken om ni har sånt. I den kursbok som vi använder, som jag då visade in tidigare, nu har jag inte den här, men här har jag den egentligen. Rätten och samhället heter den, från Glerups läxserien. I alla fall, det finns lite olika upplagor, men på sida 257, eller någon motsvarande sida, beroende på vilken upplaga man har, så kan man se exempel på hur en sån här stämningsansökan kan se ut. Ni kan också googla och hitta exempel på nätet om ni vill titta på det. Det var åtalet, stämningen, stämningsansökan.